precis, då kör vi. Nej, men vänta, vänta man är. Jaha. Man vet ju aldrig vem som har haft bilen före dig, vet du. Åh, herregud. Okej. Okay. Okej, okay, det är bara omtanke om dig. Ja, det sådär, är färdigt. Det är ordning på det. Då kör vi. Ja. I Sveriges städmästare dammsuger vi varje hörn av vårt avlånga land. Från Malmö i söder till Piteå i norr. I jakten på våra mest slipade städfantaster. 28 tävlande från 7 olika städer kommer att få ställa sina städkunskaper på sin spets. Jag menar, gumman kan gno. I varje stad utkämpas en deltävling bestående av 4 olika grenar. Storstädningen. Fan, kul alltså. Veckans fläck. Ordning och reda. Och slutligen städduellen. I en värld där man måste tänka ekologiskt kommer de att få tackla fläckar och smuts med vanliga produkter som finns i ett skafferi. Som experter har vi städbolagsdirektören Malene Eriksson, flerfaldigt prisbelönad entreprenör inom städbranschen. Man gör bara så här. Se hur blank och fin den blir. Och professorn i livsmedelshygien, Marie-Louise Danielsson Tam. Hon är en av dem som larmar Sverige när livsmedelskvaliteten svajar. Då blev den så här fin efter den korta saltbehandlingen. De kommer att avgöra vem som är Sveriges städmästare. Örebro, Sveriges sjätte största stad och Närkes pärla. I Vadköpings friluftsmuseum, mitt i stan, ska 4 lokala städälskares kunskaper ställas emot varandra. 36-åriga Sofia som projektleder hela familjen när de städar. Sonja, 61 år gammal, en riktig raggamormor som städar till dansbandsmusik både hemma och i Folkets park. 20-åriga Kevin som ska bevisa att man inte behöver vara någon husmor för att ha städtricks i bakfickan. Samt Malin, 35 år, som har gjort en karriär av sitt sinne för ordning och reda. Nu är det hög tid för den första deltävlingen. Och här gäller att städa en väldigt smutsig soffa. Välkommen Sofia, välkommen Sonja, här. Välkommen Kevin och välkommen Malin. Ni ska få storstäda en soffa som har råkat ut för ett rejält fredagsmys. För att ge dem en riktig utmaning så har vi verkligen smutsat ner den här fredagsmyssoffan. Vi har smulat sönder ostbågar och verkligen tryckt in det så att det är rejält med fett, godis, vi har lite chips och pricken över i så har vi lagt i lite glass också. Och inte att förglömma, Malin, ja. Katthål från min älskade fräsan har vi också preparerat med. Det är inte så lite att få bort heller. Nej, om man inte vet vad man gör. Nej. När du har fredagsmys hemma, brukar soffan se ut så här? Inte riktigt så här. Det här var nog bland det värsta. Jaha. Ja, den här vita soffan är nog bland det värsta jag sett. Men nu gäller det bara att tackla problemet och få bort det så snabbt som möjligt. Deltagarna kommer att få 30 minuter på sig. Och till sin hjälp har de skafferit där juryn har samlat produkter som finns i de flesta hem. Och för att effektivt göra rent familjesoffan ska man ta bort löst skräp på och under dynorna. Katthåren tas bäst bort med gummihandske och glass- och flottfläckar tvättas med kallt vatten och diskmedel. Den som vinner kommer att få en tidsfördel i nästa tävling. Jag är jättenervös. Det syns inte för det, när man tittar så här på mig som jag är nervös. Fan, ej, det, jo, men jag är det här inne. Tävlingsinriktad är jag inte, men jag är väldigt envis. Jag känner mig jättepeppad. Bara vänta på att de säger, kör. Jag tycker att de andra deltagarna borde känna sig rädda för mig. Eller i alla fall se mig som ett litet hot. Känner ni er redo att starta? Ja. Yes. Okej då. Till attack! Tar klubbsoda faktiskt. Jösses! Klubbsoda brukar jag ha till olika slags fläckar ibland.
Jag är hyllan som väljer att gå på de starka grejerna. Sprit, ammoniak och ättika. De starka grejer är bra grejer. Och även med mig ett par gummihandskar som man enkelt ska få bort katthåren med. Bakpulver, galltvål och såpa. Det här är precis vad jag behöver. Jag väljer såpa och jag väljer potatismjöl. Sen så tog jag även en tvål, för det använder jag hemma till nästan allting. Min taktik är ju först att få bort det här ytliga som ligger på, kudde för kudde. Planen är klar. Allt det där som ligger här uppe ska ner på mattan. Och sen ska mattan skakas. Nu har det gått 17 minuter. Jag sätter på med diskhandskar, för jag inser att det här är ju hår. Och jag har lärt mig att plast tar bort hår. Jag tar bort hår med gummihandske. Att man ska använda gummihandske vid hår har jag faktiskt läst att man ska göra. Det är från egna erfarenheter jag valde gummihandskarna. Jag vet att det får bort katthåret väldigt bra. Nu ska fläckarna bort. Du har upptäckt någonting. Det är ju väldigt mycket geggar här liksom, så vi ska väl försöka liksom inte jobba in där för mycket. Kanske... Vad tänker du? Ja, jag vet inte. Hur tänker du göra då? Ja, men jag tänker lite så här, såpa. Och lite vatten så här kanske. Och dra såpa bort. Såpa och vatten. Fläckarna är envisa. Jag måste gnutta runt ordentligt där. Och då går jag på med galltvålen. Och det fick bort mina fläckar. Sonja som jobbar frenetiskt. Ja. Du upptäckte lite fläckar. Ja, det var jättebra med vanlig tvål, förstår ni. Det är miljövänligt. Du tar tvål? Ja, det är jättebra. Tvålen är inte så bra som jag tänkt mig att den skulle vara. Och jag tänkte då kanske potatismjöl, för jag vet ju att det suger upp. Till slut så lossnar det säkert. Och Kevin, hur går det? Det går som på räls, skulle jag vilja säga. Alltså, det går som på räls? Jajamän. Nu har jag börjat här med den traditionella tvålen. Jaha. Den helst inte ska tappa. Ja, på den här kudden så ser det mer gult än ljust ut. Så att den här tvålen tror jag inte hjälper alls. Stressen kryper ju på mer och mer när inte fläcken går bort. Så att nu gäller det bara att på med starka grejer. Jaha, Malin, hur går det för dig? Klubbsoda. Klubbsoda tog du? Ja. Känns det som att det försvinner? Ja, det tycker jag. Det tycker du? Mm. Klubbsodan tar bort faktiskt en del av fläckarna, men sen så tar inte bort allting. Då tänker jag, då tar jag diskmedel och det funkar det. Fläckarna går bort med diskmedel hur bra som helst. Nu är det 10 minuter kvar. 10 minuter kvar och man bara känner att det är hur lugnt som helst. Jag ligger så bra till i tid. Jag kommer ta hem där. Vad hände här? Förstår ingenting var det här kom från. Jag är färdig och ska bara lägga filten på soffan. Och då kommer det en fläck till från filten. Jag förstår inte vad det var för någonting. Kom från filten. Solklart. Solklart. Sofia klar. Vilken tid blev det på henne? 22:49. Jag hör att Sofia är klar, gnuggar som tusan, bort det sista från den plötsliga fläcken, rätta till kuddarna och sen är jag klar. Nej, en till som börjar yla här att den är klar. Nej. Heja, heja. Jag försöker inte lägga så mycket energi på att piffa till soffan med filten och kuddarna, för jag lägger fokus på att få soffan ren och det är det jag ser som själva tävlingen. Så där, finish. Åh, svettig jag börjar. Sonja, ska inte du vara klar först? Ja, nu är jag klar. Dyngsvett. Så, men då är alla klara. Om vi tar Sofia först. Ja. Hon var ju klar först faktiskt. Ja. Solklart.
Och hon hade gjort snyggt i soffan med kuddarna, vikt ihop filten och så vidare. Mm. Och ekologiskt, det hade hon ju. Jo, absolut. Men jag tänker på att det var lite fettrester kvar. Ja, men det var det. Och tittar vi på Sonja. Fläcken, den fick hon ju inte bort riktigt. För det går inte att få bort fett med lite tvål. Sonja har ju viljan. Men sen är det ju frågan, hur är det med hennes kunskap? Och så har vi då lilla Kevin. Han använder ju sprit, ammoniak. Och spriten, inte kan du få bort fettet med lite sprit? Men du vet, ungdomen, hur är det med dina kunskaper egentligen, Kevin? Inget av de här medlen är ju speciellt lämpade för det han skulle använda dem till. Malin. Ja, hon var ju inte det här liksom att vika ihop och göra lite snyggt sådär. Det kan man ju inte säga. Men fläcken lyckas hon ju bra med. Ja, rent blev det. Och ekologiskt var det. Är det någon som är spänd på att veta vad juryn säger? Ja, det är absolut. Ruggigt spännande. För det känns som att det gick väldigt bra för oss allihopa. Ja, det är där man inte vet. Ja, det var riktigt kul. Spännande. Mm. Ja, men då känner vi oss färdiga, va? Ja, absolut. Det tycker jag. Är ni nervösa? Ja. Ja, då kanske vi ska tala om då vem som är vinnare. Och vinnaren är... Jag vill verkligen vinna den tävlingen. Det kändes som att det var en tävling för mig. Det känns lite pirrigt, det gör det. Självklart så är ju hoppet det sista som överger människan. Jag är rätt säker på att jag kommer vinna, för det känns så himla bra. Nej, jag ligger bra till. Malin. Grattis. Både katthår och hundhår får man bort väldigt lätt om man bara har en gummihandske. Glass är ju väldigt, väldigt enkelt att ta bort. Då har man bara lite gömmet vatten och diskmedel i det där, så går det väldigt, väldigt bra. Lite ostbågar. Du tar bara lite diskmedel. Det är ju fett i dem och då är det borta. Så enkelt är det. Varför du vann idag, Malin? Det var på grund av att din fläck var helt och hållet borta och det var diskmedlet som gjorde arbetet där. Det är Malin som har vunnit. Ja, men det känns ju inget bra. Inte dugg. Det här var ju min. Ja, det kändes ju grymt bra. Det är ju alltid kul att vinna. Jag arbetar som inredningskonsult med fokus på organisering. Vill du hjälpa mig? Tömmerlistmaskinen. Kom. Jag har starka minnen sedan jag var liten att jag tyckte väldigt mycket om att städa och hålla ordning. Speciellt i mitt eget rum. Så jag har alltid sedan jag var liten tyckt om att ha ordning och reda och städa. Där ska de vara. För att ett hem ska bli lätt städat så tycker jag att man ska tänka på att inte ha för mycket saker hemma. Bara ha saker som man tycker om, som man tycker är fina eller som man använder. Så om man har det ganska cleant hemma så går det enkelt och snabbt att städa. Och när det går snabbt, då är det roligt också. Min favoritpryl gällande städning är dammsugaren. Med en sån här dammsugare så kan man till exempel få upp smulor väldigt enkelt och snabbt ur kökslådorna. Och det kanske inte är något som man gör i vanliga fall, men det är väldigt enkelt och smidigt. Mina styrkor gällande städning och organisering är att jag är effektiv, att det går snabbt och att jag gör det enkelt för mig. Jag är en tävlingsmänniska ute i fingerspetsarna. Jag älskar att tävla, jag har gjort det sedan jag var liten. Att vara med i Sveriges städmästare är fantastiskt roligt och spännande. Nu får jag verkligen chansen att visa att jag är grym på både städning och organisering. Gränna är ett paradis om du älskar polkagris. Men käka aldrig knäck som kommer från Barsebäck. Här står du och väntar frågetans tider. Men nu ska du få belöning för att du har väntat. Jaha, vad är det där då? Varsågod. Nej, men är det lösgodis? Ja. Nej, man vet ju aldrig vem som har tagit det där. Det där vill inte jag ha, Marie-Louise. Det har du rätt i, Malin. Ja. Jag tycker vi går och gör en bakteriekoll på det innan vi äter av det. Ja, det tycker Kom, jag. Kom så går vi till labbet. Kom, vi gör det. Sockerbitar. Jag tar en blodagarplatta. Trycker godiset försiktigt på plattan. Där. Och sen tar jag ytterligare godisbitar. Och finns det några bakterier på den här godissockerbiten
så kommer de att lämna sockerbiten och flytta sig till min agarplatta. Så nu ska jag gå och sätta in min godisodling i ett värmeskåp som håller 37 grader. Och sen ska de vara där inne och föröka sig i ungefär 2 dygn. Medan vi väntar på provresultaten så håller våra deltagare på att samlas inför nästa utmaning. Där den som klarar sig sämst kommer att få lämna tävlingen. Jag gillar huvudet med sig verkligen. Mm. Så att, ja. Men det är ditt försprång där. Mm. 30 sekunder. Mm. Det är mycket tid. Ja. Det är hårt. I det här försprånget som Malin har så blir man ju lite skraj. För hon har småbarn där hemma så att jag tror Malin kan vara ett hot. Jag tycker 30 sekunder är inte någonting, men det beror ju på det. Hon är ju snabb. Ja, det är ju... Hon tar rätt också. Ja, exakt. Mm. Malin är snabb, så hon är lite orolig där. Att man kan åka ut i tävlingen känns ju lite nervöst och lite jobbigt. Men samtidigt, det är tävling, jag blir peppad. Jag ska bara ut och köra. Jag ser mig själv som en fläckfri person och den här tävlingen kommer jag att sopa hem. Jag tror att de underskattar mig väldigt mycket och det är där jag vill att de ska göra också. För att jag är som starkast när jag kommer nerifrån och sen kör så att... Skönt. Men om du känner dig som fläckfri, då har du ju aldrig tagit bort en fläck. Hur ska det gå, Kevin? Bra där, Sonja. Tycker jag ju att Kevin verkar väldigt, väldigt tuff och fläckfri, säger han. Så jag blir lite så här, jag undrar om det är spel för gallerian eller om han verkligen är så fläckfri. Jag heter Sonja. Jag är en dam i mina bästa år som bor i Vänersborg. Jag är fanatiker vad det gäller änglar. Och små grodor och grisar och nallebjörnar. Vårdar dem ömt, putsar och fejar. Oj, vilken fläck. Stefanie, kommer du med min mirakelsvamp? Du är längre än mig så du når bäst än jag. Ja, men där är svampen. Ja. Ja, men gud, där vilken svamp bra. Du. Vad bra det blev. Nu ser jag vilken bra svamp det är. Mm. En sån skulle du ha. Mm. Jag blev anmäld av mitt äldsta barnbarn Steffen idag. Kände bara, ja det kan jag väl för det kommer ju aldrig att hända. Och nu sitter jag här. Du har hårspray. Ja. Sen tar du svampen där sen. Ser du vad rent det blev? Gud, det glansar. Och hårspray, det har ju vi alla tjejer någonstans. Det har varit jättefint. Mm. Det är mirakel. För att det ska bli roligt att städa så spela bra musik. Det är ungefär som ett gympapass när man går på Friskis och Svettis. Nej. Fasen är det för knappt den här jag ska ha. Allt som fanns en gång. Min styrka i den här tävlingen det är nog att jag inte ger mig. Tror att jag har en ganska stor chans för jag är envis. Ögonkast du ger mig, gör mig nästan galen så jag ber dig. Jag tror att hon kommer vara riktigt vass i den här tävlingen faktiskt. Hon kommer gå långt tror jag, tror på henne. Om jag skulle vinna så skulle jag bli jätteglad. Det skulle vara helt otroligt och då skulle jag ta med mitt barnbarn och åka till Japan. Hejsan! Hej. Välkomna tillbaka! Tackar! Tack så mycket! Varsågod och öppna! Det här med fläckar är ju, kan vara ganska svårt. Vi har inte så mycket fläckar hemma så vi får se hur långt mitt diskmedelsknep räcker. Jeans! Jeans! Oj, det är jättesvårt att ta bort fläck på jeans. Det här blir inte roligt. Jag vill nog hellre ha en vit skjorta. Vad är det för något? Jag ser absolut inte vad det är. Och jag känner på det, jag blir inte klok på vad är det för något. Jag tar mig en liten slick, jag tänker så att det är bra att testa liksom. Det är klibbigt bara. Vad i tusan. Det här kommer bli sjukt svårt att få bort. Veckans fläck är lim på Epa Jeans. Och deltagarna ska ta bort fläcken på bästa sätt. Har man bara rätt produkter så är det väldigt enkelt. För använder man för tuffa medel så bleker man också fläcken. Och det är ju inte meningen. Meningen är att vi ska få bort limfläcken. Den här fläcken som ni har nu framför er, det kommer vi att bedöma på tid framförallt och resultatet.
deltagarna har 10 minuter på sig att bearbeta limfläcken innan byxorna tvättas i maskin. Och till sin hjälp har de återigen skafferits alla produkter. Bland dessa finns såklart lösningen på problemet, men även saker som kan göra mer skada än nytta. Malin, som vann förra tävlingen, får 30 sekunder före de andra att plocka produkter. Malin, klara, färdiga, gå! Mitt försprång där med att jag fick plocka först, jag tänkte faktiskt inte att jag skulle ta någonting som inte de andra fick tillgång till mer, utan jag hade min plan med T-sprit. Klara, färdiga, kör! Det jag väljer att ta från hyllan är bensin. Det är magkänsla jag går på. I hyllan plockar jag då Etika, det starkaste jag ser, och så tar jag pappas brännvin 40%, och sen så mammas då potatismjöl, för det går till allt. Nu är det 10 sekunder kvar. Jag vet inte vad jag ska göra. Men sen kommer det till mig att det måste vara någonting starkt. 2-1-0! Jag visste inte riktigt vad det var för slags slim eller klister, men jag vet ju ändå att det sitter ganska hårt. Så därför gick jag ju på ganska hårt också med T-spriten. Min plan med att få bort den här fläcken är att först koka upp vatten. För jag vet att det är varmt vatten löser det mesta. 10 minuter är jätteoroväckande för att få bort en fläck av den här kalibern. Det är kladdigt i sticket och det ska bort. Nej, men då tar jag en tops och så tar jag bensin och så börjar jag gnida, gnugga liksom sådär och märka att nej, det måste på ordentligt. Det här ska gå fort nu. Jag tänker att det är bra med stark, för när jag jobbar inom verkstadsindustri så vet jag att det behöver vara något starkt. Men jag vill inte ta ren bensin. Men jag ser ju då att oj vad det ramlar färg, nu kommer det kanske bli ännu större flex när det torkar. Det ser jag ju. Och då tänker jag nej, det här går inte, jag tar mammas potatismjöl, det går till allt. Den här fläcken gör mig fruktansvärt frustrerad, för till en början så går den verkligen inte bort. Utan jag måste på med mera i kombination av bensin och vatten. Välkomna. Du har inte så mycket grejer framför Nej, dig. Du har bara... Vad har du? Precis, bensin och varmt vatten ska kanske kunna hjälpa mig. Vad fan håller jag på med? Jag skulle ju ha tagit flera. Så att nu är det verkligen den jag kommer förlita mig på till 100%. Känner du någon effekt då? Absolut. Lite blött bara, men... Och bensin, vad hade du tänkt att det skulle göra då? Att skulle lösa den, eller? Ja, precis. För det är lite starkare. Under tiden jag använder min bensin så är jag medveten om att det kommer att kunna blekas lite. Så därför använder jag så lite som möjligt. Hur går det här då? Ja, det är borta, men det har ju blekts. Så att, är fläcken borta? Så det var lite synd att det blivit blekt. Vad har du använt då? Ja, starka saker som T-sprit och aceton. För det skulle lösas upp. Det blekte ju. Ja, nej, jag tänkte väl inte så mycket att det kunde bleka. Jag tänkte att jag inte skulle ta så himla mycket på en gång, men det kanske blev lite för mycket. Sofia, vad har du tagit? Jag började med bensin, tyckte inte jag fick någon jätteeffekt, så nu har jag gått på sprit och känner att det börjar liksom bli faktiskt riktigt behagligt här i byxan. Jaha, det aha. Känns inte lika stickigt, så nej. Nu ska jag tvätta, avsluta med lite tvättmedel här, tänkte jag. Och varmt vatten. Tvättmedel och varmt vatten? Ja! Det vet jag inte. Det var ingen plan med det kokande vattnet. Det var bara något. Jag måste göra något. Så. Och du jobbar frenetiskt. Ja, jag ser det. Ja. Ja. Hur går det för dig? Jag tror faktiskt jag har fått bort fläcken. Vad har du använt för att få bort den? Jag har använt mest potatismjöl, så lite sprit och Etika, men det var inget bra. Och så varmvatten och kallvatten. Vad hade du tänkt att potatismjöl skulle göra då? Drar upp klister. Det löser upp klistret. Sen vet inte jag om det var för de var blöta, men jag ser inte fläcken. Då är det 4 minuter kvar. Och det ska vara rent och fint på era bänkar också. I en sån här tävling så är det nog både tid och att fläcken är borta. För vi kan ju faktiskt ha lyckats alla fyra. Och då är det ju tiden. Om det inte har funkat med bensin, det har inte funkat med sprit, galtvål. Så att det är på med allt. För den här fläcken ska bort. Klar. Malin är klar och då känner jag att okej, hon har grejat det här. Det här blir mitt slut. Nu är det 2 minuter kvar. Så
sakta men säkert så ser jag att fläcken börjar försvinna. Och då börjar självförtroendet komma tillbaka och känner mig faktiskt väldigt nöjd. Färdig. Klar. Klar. Ja, när det är klart så tittar man runt och man tittar framförallt på byxan man har framför sig och inser att ja, vet du 17 hur det här ska gå. Jaha, då ska vi se på Sofias fläck. Hon började ju med att dränka fullständigt fläcken i bensin. Ja. Sofia hade nog lite för bråttom tror jag, för hon gick ut hårt med bensin och vatten och sen fortsatte hon med sprit istället. Och efter det så tog hon varmt vatten och tvättmedel. Och resultatet av det här blev ju att fläcken försvann, men att det blev lite blekt. Då har vi Kevin då. Och det var inte mycket här inte. Nej, han använde ju bara bensin. Kevin hämtade bara en enda produkt från hyllan. Och det var en flaska med bensin. Sen använde han bensin och vatten för att ta bort sin limfläck. Och det lyckades till 100%. Och tyget blev inte det minsta blekt. Sonja här? Ja, som jag blev mycket förvånad över. För att hon hände på en massa potatismjöl. Och det var ju ingen fet fläck som hon hade. Nej, och saken är den att det har ju ingen effekt på potatismjölet. Men sen kom det. Sen kom någonting som var bättre. Det glädjer ju mig att se att hon har bara tagit ekologiska. Ja. Och spriten gjorde ju att klistret började lösa upp sig. Ja, det gjorde det. Absolut, absolut. Det ser ju riktigt fint ut. Hon har ju ingenting kvar utav limmet alls. Då är det Malin. Jaha. Här har ju hon använt T-sprit. Rakt av bara T-sprit här. Och sen har hon ju använt aceton. Klämde hon på med aceton. Och varav därför så har hon blekt hela byxan. Plagget har tvättats i maskin och juryn har tittat på resultatet och har bestämt sig för en vinnare. Två stycken utav er har fått bort fläcken helt och hållet. Men två utav er har tyvärr fläcken kvar. Det står mellan Sofia och Malin. Jag blir inte förvånad att det var hon och jag eftersom vi var ganska besvikna båda två. Ja, Sofia, du har lite granna kvar utav fläcken. Det stora misstaget, det var att du gjorde bensinen, hällde du på och du gjorde byxan som en liten skål, såg jag. Och det är inget bra. Hade du tagit spriten, blandat med lite vatten, då hade du fått bort den där fläcken. Men tyvärr så är det lite granna kvar där. Mm. Nej, men hon och jag var ju lika. Vi körde ju typ samma spår där. Hon använde väl lite mer medel än vad jag gjorde. Och sen har vi dig, Malin. Du har blekt fläcken lite granna. Och du har dessutom lite klister kvar här nere. Och det beror på att du började med T-sprit. Sen tog du koncentrerad aceton och det blekte också lite. Alltså jag var ganska säker på att T-sprit och aceton skulle fixa fläcken. Jag var ganska säker på det. Vad du skulle ha gjort var att späda acetonen med lite vatten och så börjat med det. Då hade fläcken försvunnit. Jag som tävlingsmänniska tycker jag om att vinna. Men känner jag att jag gjort mitt bästa och att jag inte kunde gjort något annat, då får det vara så. Då går jag vidare. Och den som tyvärr får lämna oss idag är... Åh, jag har tur nu. Då klarar jag mig, men det känns lite svajigt. Malin, kom fram så får du känna lite på att din fläck fortfarande är hård. Och sen ska du givetvis få en välgångskram av mig och Malin också. Du ser, va? Ja, men alltså, det är inte helt oväntat eftersom jag var inte nöjd med fläcken. Hade jag varit nöjd med den då så hade jag ju blivit jätteförvånad om jag hade åkt ut. Tack så jättemycket. Bra kämpa. Jätteduktig. När Malin åker ut är jag så lättad. Jag tror jag har sjunkit ihop lite, för så skönt var det. Ja, Kevin. Yes. Mäkta imponerad, må jag säga. Du var bäst. Och ett enda preparat. Mycket, mycket imponerad. Tack så mycket. Jag måste komma igen nu, för det här var inte bra. Det här var alldeles för slafsigt, ivrigt och inte okej för en sån bra tjej på städa som jag är, trots allt. Jag ska vara med i Sveriges städmästare och jag är så otroligt taggad. Jag har peppat för det här och jag tycker det ska bli så otroligt roligt. För jag ska ta hem det här. Jag ska vinna.
Vad är det här, Hugo? Kan det vara någonting? För Anna, kanske? Hittar du någonting där borta? Jag är en sakletare, plockar allt som jag hittar. Grovsoprummet är ett underbart ställe för mig. Det är bara varsågod, smörgåsbord. Men vad en sån här underbar grej, direkt från soporna. Det är en klocka som visar tiden i hela världen. Och förstår, den är gratis. Spegeln är ett grovsopfynd. Och alla spelen, sällskapsspelen, hittade jag i soporna. Jättekul för mig och Hugo. Eller hur, Hugo? Spelar vi spel? Och så har vi bordet. Hittade jag också i grovsoporna. Det hade bara tre ben. Men jag dök ner i en container och hittade fjärde. Inredning och städning, de går ju hand i hand. Liksom. Man måste ju göra snyggt helt enkelt. Jag mår fysiskt dåligt om det är stökigt hemma. Det måste vara rent och fräscht. Du har ju gjort skrivbordet, kan du kryssa för. Men det har du gjort. Och sängen, titta. Den har du bäddat. Kan du kryssa för sängen? Städning är absolut en del i uppfostran att tala om att du måste hålla ordning på dina saker. Och sen när du flyttar hemifrån när du är vuxen, då kan du det. Du har fått med dig det. Och så hyllorna. Och golvet kan du göra en liten plupp på, för den har jag gjort åt dig. Så. Nu ska jag visa världens bästa grej. Favoritprylen man måste ha hemma. Vågservetter för babystjärtar. Här. Man har fest, det är lite småsnaskigt hemma, man har inte hunnit med riktigt då. Ja, den där var lite. Ja, och här, titta. Och här, titta här. Oh. När man har städat och städat hela dagen och allt bara blänker och det är bara fint överallt, då är man så lycklig. Det är så underbart, det är bara. Åh. Oh. Tidningspapper. Och lite medel. Och lite ordnat kaos, skulle jag säga. Jag har tvärkoll. Spruta på lite. Och så gnugga runt med tidningspapper. Funkar utmärkt. Tävlingsmänniska är jag absolut inte. Men när det väl gäller, då kan jag nog tagga till mig ordentligt. Jag måste inte vinna. Jag måste ha kul. Är det roligt så, då vinner man ju också. Så kan det vara. Då har det blivit dags för veckans husmorstips. Oj då, här har inte diskmaskinen klarat av att få bort de gamla äckliga kaffe- och tebeläggningarna i kopparna. Men var lugna, det finns hjälp mycket närmare än vad du tror. Och det är vanligt hushållssalt. Lite vatten kan man vara bra att ha. Och varför salt då? Jo, salt är ju milt polerande. Jag kommer ihåg att min mormor berättade att hon i sin ungdom använde salt istället för tandkräm för tänderna och de blir glimrande vita. Och då tar man salt, lägger i muggen och fuktar lite fingrarna och sen polerar man. Och det försvinner jättesnabbt den här fula missfärgningen. Och sen för att beundra resultatet så måste vi skölja ur koppen med vatten. Då blev den så här fin efter den korta saltbehandlingen. Enkelt, lätt som en plätt och miljövänligt. Deltagarna har återigen samlats på Örebros slott där de inte har en aning om vad som väntar. Du hade någon teori det här med ordning och reda, var nästa liksom moment, vad det var för någonting. Precis, alltså jag tror starkt på att det är någonting med självsortering. Något som finns mycket i min vardag är fest och middagar. Och det är förknippat med ordning och reda. Eller om det är något liksom städskåp lite så där, med mycket olika grejer som man ska få ihop. Och... Ja, nu är det min gren, det här med att organisera. För jag är väldigt snabb, jag är duktig på att städa. Så här tror jag att jag har en mycket god chans. Tiden kan nog faktiskt vara avgörande i det här fallet. För lite koll har jag ju på de här deltagarna bredvid och Kevin är ju väldigt snabb. Min styrka i den här tävlingen kommer att vara att jag är väldigt energifull och svävar på mitt självförtroende. Välkommen till tävlingen Ordning och reda. Och det ni ska göra i den här tävlingen är att sortera upp alla sopor som finns i stora sophinken
och placera dem beroende på vad det är för typ av avfall i backar och så vidare. Och ni har 15 minuter på er. Deltagarna ska alltså källsortera alla sopor i hinken på ett så korrekt sätt som möjligt. De har 7 plastlådor till förfogande och som vanligt har tillgång till skafferiet fullt med städprodukter. Juryn har planterat 3 fällor i sophinken. Batterier, glödlampor och kuvert som är extra svåra att veta hur de ska sorteras. Den som har sorterat mest fel kommer tyvärr att få lämna oss. Och de båda andra får kämpa i städduellen. Största hotet tror jag är Sonja faktiskt. Jag tror Sonja har. Hon har hållit på mycket i skåpen och hållit på och donat och fixat. Aha, nu ska vi sopsortera och jag som avskyr dig innerst inne. Ordning och reda är jag född med, så att det här ska inte vara någon svår match för mig. Jaha, känner ni er redo att starta? Absolut. Jaha, sätt igång och sortera! Tunnan så är det allt ifrån frukt till kartonger till snus till allt möjligt skit. Alltså det är sjukt äckligt, så att det är bara att köra på med handskarna och all in. Jag skiter i handskarna, för det tar bara tid och de kan vara för små och då ska jag springa och leta efter dem. Nej, väg till hyllan och hämta en trasa och en handduk så jag vet att jag kan torka av mig efteråt, sen är det bara att börja gräpa. 11 minuter kvar. Åh, herregud. Det luktar så himla superhärligt. Och jag vet inte vad som är i botten. Hur fuktigt och geggigt är det i botten? Där i början var det liksom, är det hanterbart, men sen blir det blötare och blötare. Ja, det luktar som en enda stor surfjärt. Vad gör du, Kevin? Nu känner jag mig väldigt färdig med själva sorteringen. Okay. Så att nu är det bara städa upp efter sig. Ja, men du var snabb. Tycker du? Ja, det tycker jag verkligen. Härligt. Jag tycker det är väldigt viktigt med struktur, från start till slut. I mina lådor som jag ställt upp på bordet så har jag valt att använda en för kompost, hårdplast och mjukplast, kartong och papper samt metall och övrigt. Men du känner dig trygg och säker i ja, det här faktiskt, i alla fall? Det här är klockrent. Det här är klockrent alltihopa? Jajamän. Jaha, vad bra då, vad bra. Kevin håller på att prata om att det går så bra, hör jag på flanken här. Så nu är det bara snabba ryck. Nu måste jag jobba effektivt. Hur går det för dig? Jo då, det är ju väldigt mycket kan man säga. Men du börjar närmare botten också nu. Ja, jag ser det, va? Ja då. Brukar du sopsortera hemma? Nej, ja, jo. Jag bor ju i hyreslägenhet så man försöker väl så gott det går då. Ja, ja. Ah. Nej, planen är att man har ju så sorterat, så jag vet ju att det är hårdplast, mjukplast, det är aluminium, det är pantburkar. Men frågan är, räcker boxarna? Det är batterier, det är glödlampor, det är nagellack. 7 minuter kvar! Oj. När jag väl får upp det är en påse som är blank. Är det här aluminium? Nej, den är för mjuk för att vara aluminium. Det är plast. När jag får upp den här foliepåsen ur soptunnan så är jag ytterst tveksam om vart den ska ligga. Jag har en låda där jag lägger övriga saker som jag är väldigt osäker på, som batterier och lampor. Nej, inte såna här lampor som är så svårt att återvinna. Det kommer att gå åt helvete. För jag har försökt en gång att lämna in ett lysrör och det var inte det lättaste kan jag berätta. 5 minuter kvar. Här var det lite härligt. I komposten tänker jag att där ska det vara hushållsavfall, alltså matrester. Men inte papper tänker jag. Det får gå i soptunnan. Uff, nu hade jag behövt haft nytt vatten kanske. Jag känner att tiden stressar mig faktiskt väldigt mycket. Det är inte bara sopsorteringen som är den största grejen, utan det handlar ju som sagt om ordning och reda. Så jag väljer att springa till hyllan och använda mig av papper samt såpa för att få den här soptunnan så ren som möjligt. Ja, nu börjar jag känna sig stressad. Soptunnan, den måste bli ren och det luktar och den är smutsig och jag har väldigt smutsigt vatten. Men jag springer fram till hyllan, jag tar diskmedel, ner med det och vispar runt och känner att nej, jag ligger bra till. 1 minut kvar. Vilka jävla lock. Fan. Jag känner att det ligger väldigt mycket i fas. Nu gäller det bara att ha ordning och reda och märka ut vad som är vad. Och som alla vet så är ju ordning och reda pengar på fredag. Jaha, då börjar det dra ihop sig här.
Jag måste göra en sista koll. Jag får inte snuggla på att jag har lagt något helt galet. Så då går jag igenom låda för låda och bara ser att det ser schysst ut. Ja, klar. Vad har vi för tid på Sofia? 14.23. Ja, klar. Anledningen till att jag inte ville bli färdig först av alla, det var ifall jag skulle ha missat någonting. Och då har jag ingenting att luta tillbaka på. 10, 9, 8, 7. Ja, lite stressad blir jag nog, men jag ska väl lämna ett snyggt resultat. Så kände jag. Bryt! Jaha, hur kändes det här? Svettigt. Ja, svettigt. Kladdigt och svettigt. Ja, jag känner mig inte fullständigt nöjd. Det gör jag inte faktiskt. Jag hade velat gjort ett bättre jobb, så är jag inte fullt nöjd. Nagellacket är ju farligt avfall. Var lämnar jag in det? Jag har ingen aning, så den får väl jag ta med mig hem då. Och sen... Vilken då, sa du? Nagellacket. Så det tar jag med mig hem tills det flaskan är helt slut. Då kan jag ju faktiskt lägga den i flask i glasåtervinning. Men då måste jag ju använda nagellacket till det är slut. Jag är inte... Fundersam när det gäller Sonja, Malin, ja. om hon skämtade med oss, för det var ju en katastrof. Och sen skämtade hon ju om glödlampan också. Ja, det blir väl som nagellacker, då får jag väl använda dem till de är slut och sen får jag väl sitta och knacka sönder dem. Och, för det är ju glas, annars har vi varuhus där man också kan lämna tillbaka dem, för där köper man det ju finns faktiskt. Inget varuhus och det finns ingen lampaffär, vad gör vi då? Ja, då förstår jag inte hur jag kunde få hit lamporna heller. Det var inte det tävlingen gick ut på. Det är inget skämtprogram. Kevin då? Vad har du hittat på? Jag hittar på allt möjligt här. Ja, men i den här lådan är jag jätteintresserad av. Allt i allolådan, vad har ja, du där? Ja, det är också faktiskt. Vi har lite gott och blandat här. Jag tycker mig skymta någonting som har hamnat helt fel. Någon godispapper, men hoppas inte Jörgen får syn på det. Har du godis där i också? Men vad är det för något? Kanske har slinkit ner i stressen. Stressen, ja. Jag vill gärna vara kvar och jag känner mig verkligen inte nöjd. Jag ska åtminstone knipa minst en tävling till. Då ska vi börja här. Vad är det där? Det är kompost. Kompost? Jag vet att det är så solklart att jag går vidare. Det ser jag bara. Jag känner bara det. Och hela luften i det här rummet. Och det här lilla nagellacket, det är nog farligt avfall. Och ja, det är en lurig om man ska slänga den med farligt avfall på farligt något avfall. Sätt. Ja. Jaha, då är vi klara tycker jag. Då går vi ut och... Ja, konferera lite grann. Ja, och överlägger. Precis. Nagellacket hade de ju alla lagt i en separat låda. Och det är ju väldigt bra. De visste ju med sig själva att det ska inte bland hushållssoporna. Utan det ska till farligt avfall. Vad säger vi om Sonja nu då? Sonja tycker jag var riktigt duktig faktiskt. Hon sorterade ju ut glödlampan. Hon sorterade ut även batterierna. Nagellacket. Men kuvertet, vet du vad hon... Ja, kuvertet hade de ju faktiskt lagt i pappersåtervinningen. Och kuvert är ju klister på. Det där kan ju förstöra processen i pappersåtervinningen. Kuvert ska ju gå i brännbart. Nagellack är ju detsamma som målarfärg, alltså farligt avfall. Och utkänta glödlampor är ju elektronik. Kevin, han var ju snabb. Vi hade ju 15 minuter. Han hade ju bara 14.24 faktiskt. Men även han missade kuvertet. Den la han också i papper och kartong. Jo, men han klarade ju av glödlampan. Ja. Och det som jag tycker också var väldigt bra med Kevin, han hade ju faktiskt 7 lådor. Jag vill sjukt gärna komma till duellen och möta en värdig motståndare som jag sen ska slå ut. Och sen har vi då lilla Sofia kvar. Hon klarade kuvertet. Precis. Hon lade soppinken med brännbart. Ja, det gjorde hon. Hon hade också 7 lådor, precis som Kevin hade. Hon klarade också chipspåsen, så att hon var riktigt duktig faktiskt. Ja, då får vi då faktiskt ta tiden och renligheten som får avgöra. Ja, absolut. Kom, så går vi. Nu har juryn sammanträtt. Och dilemmat är att det är två av er som har gjort lika många misstag, det vill säga sorterat fel lika många gånger. Och det är du, Kevin. Och det är du, Sonja. Hur den går så känner jag, nej, men jag har gjort bra ifrån mig. Jag känner mig jättenöjd. Och sen Kevin då, ja, han hade ju inte städat så där jättenoga, liksom gjort rent grejerna. När det står mellan mig och Sonja så blir jag såklart väldigt nervös. Men jag hoppas att min tid ska kunna räcka. Men vår andra parameter, som då är tiden, får då fälla avgörandet. Tyvärr, Sonja.
Du måste lämna tävlingen nu. Kom fram och få juryns tröstekram. Det blev jag som fick lämna och det var ju lite det som jag har känt på mig hela tiden. Så hade jag nog varit lite snabbare så kanske det hade jag det, ja, i alla fall. Ja, man kan inte vara efterklok så. Mm. Sonja fick ju lämna, tyvärr för henne, men skitkul för mig. För nu kommer jag ännu närmare finalen. Tack och hej då. Hej, hej. Ja, nu har vi två stycken som är med i städduellen. Hur känns det? Great. Du var säker från början, ja, Sofia, att det här fixar jag. Ja, jag har gjort det många gånger. Det kändes väldigt bra. Jätteskönt. Ja, men det märktes att du har gjort det många gånger, det är helt klart. För du var bäst. Tack. Att Sofia vann den här sista tävlingen inför duellen känns lite skakigt faktiskt. För jag tror att hon har skyhögt självförtroende just nu. Kevin Nilsson heter jag och jag är 20 år fyllda. Städning för mig är väldigt viktigt. Jag tycker om att ha rent runt omkring mig. Men det kan även vara roligt i vissa moment. Problemet här inne skulle inte vara den här lampan, utan det är värre än så. Det ska vara katthår. Nej, för fan, det har varit skit. Det här rummet är väldigt stilrent i sig. Men det största problemet är katthåren i soffan. Och hur man löser det här på bästa sätt skulle vara en enkel disktrasa som man bara drar över. Endast vatten ska vara på. Och sen har vi fått det på trasan. Istället för att hålla på och krångla med dammsugan. Det är helt onödigt, för det funkar inte. För mig är städning viktig för att det visar vilken person jag är. Att jag är en städad person och renlig av mig. Och det tror jag många människor uppskattar. Då har jag tänkt att göra rent fönstren. Vanligt vatten, lite diskmedel, men även ättika. Nära och kära skulle säga att jag är en städexpert. Jag är liksom grym på det jag gör. Eftersom jag är väldigt kreativ också så hittar jag lösningarna snabbt. Så att impossible is nothing. Nu är det viktigt att man drar efter kanten och sen försiktigt ner. När det är färdigstädat och klart så är det en underbar känsla. Det är som en solig sommardag. Bara leva livet. Det här skulle jag vilja säga är en specialtrasa. Och den är väldigt mjuk och lättbar att hantera med. Och voilà! Så har vi ett rent fönster. Jag är en riktig tävlingsmänniska. Och i det här anser jag att det inte finns några konkurrenter. Utan jag kommer bara plöja rakt igenom. Ända till final och sen tar jag hem det här. Tidigare i programmet tog Marie-Louise ett prov på lösgodis för att se hur mycket bakterier innehåller. Och nu ska vi få se resultatet. Ja, det finns faktiskt en del. Här ser ni de här fyra olika godisbitarna som är odlade ifrån. Och den här är ju faktiskt flest bakterier på. En sån här bakteriekoloni innehåller ungefär mellan 1 miljon och 10 miljoner bakterieceller. Och vad är det då som växer? Ja, det är faktiskt olika handbakterier från människan. Staphylokocker, mikrokocker. Är det här farligt då? Nej, inte speciellt. Det är ju väldigt få bakterier trots allt på en sån här godisbit. Om man bara tänker på bakterierna så kan vi fortsätta äta lösgodis. Men att det är ju massa socker i också. Och det ska vi vara lite försiktiga med. Jag känner mig otroligt självsäker. Det sitter så mycket kraft i mig idag. Jag vill bara go for it now. Det jag har som inte Sofia har skulle nog vara energin och det snabbtänkande. Jag säger bara en sak innan duellen. Sofia, nu får du passa dig. Jag har ett hemligt knep och det är att tänka på Hugo, min son. Han ska se att mamma är städmästare. Hej och välkommen till städduellen. Som ni kanske redan förstår så är det strykning idag ni ska göra. Ni har en skjorta, ni har byxor och en klänning. Städduellen den här gången handlar om att stryka olika sorters kläder. Vi har plockat ihop en skjorta, ett par linnebyxor och en flickklänning med väldigt mycket plissering. När man ska stryka en skjorta så är det väldigt viktigt att man först börjar titta vilket gradantal ska man använda sig. Man börjar med kragen.
Så lägger man ut armen. När man har tvättat skjortan då i maskinen, stoppa inte in den i torktumlaren, utan häng gärna ut den istället. Och ta in den och stryk den när den är ungefär 98% torr. Men den får absolut inte vara blöt, för är den blöt så blir det gula ränder på den. Och sen så fortsätter jag med ryggen. Och allra sist, då tar jag då oket. Snyggt. Bra. Deltagarna har alltså 20 minuter på sig att stryka en skjorta, ett par byxor och en klänning. Det som avgör tävlingen är hur slätt de lyckas stryka kläderna. Och är resultatet lika bra så är det tiden som avgör. Och den här tävlingen är ju lite extra dramatisk. För ni tävlar ju om en finalplats. Och inte minst en resa till världens renligaste miljönation. Det vill säga Japan. Strykbräda, strykjärn, skjortor. Ja, men perfekt nu järnvägar. Nu kör vi. Det här var ju superskönt att det bara var strykning. Jag undrar om man kan slå en signal till morsan. Då så! Sätt igång och stryk! Planen är att ta det lite lugnt så att det blir slätt. Min största chans till att vinna den här tävlingen är att utnyttja min snabbhet. Skjortan tänker jag stryka först, framsida, framsida och sista ärmarna. Från början med samma parti. Ja. Titta så fint. Temperaturen på strykjärnet har jag faktiskt ingen aning om. Jag snurrar på den där tills det blir varmt helt enkelt. Och Kevin, hur många pluppar har du ställt in dit på? Jag har faktiskt kört på max. Max? Kör på max, ja. Jajamän. Sofia, vad har du ställt strykjärnet på för material? Jag tar 3 pluppar här. Det tycker jag känns på lite bomull så här är lite bra. Temperaturanvisning måste man ju följa nu då. Som att det gör ett stort hål eller att man skadar plagget på något sätt. Så där, nu börjar vi få upp ångan lite. Det ska ju vara lite slätt också, va? Eller? Nu är det 16 minuter kvar. Ja, 16 minuter. Ja, de jobbar ju frenetiskt. Ja. Jag hänger tillbaka skjortan ganska så snabbt. Dels för att jag känner mig nöjd, men även för att försöka få Sofia i obalans. När Kevin är klar med skjortan så känner jag en viss oro. Nej, han kan inte vinna på tid. De här linnebyxorna såg jag faktiskt som det minsta hotet av de här 3 flaggorna. Linnebyxorna blir lite trixigt. Kring fickorna under där, det är rätt bökigt. Det blir rätt knöligt att stryka också. När jag känner mig färdig med ena sidan av strykningen på byxan så vänder jag på den. Så upptäcker jag ännu mer väck. Härliga linnebyxor. Det är jättekul att stryka faktiskt. Det är så härligt. På henne verkar som att hon var väldigt säker på det hon gör. Men sen vet jag inte om det var skådespel eller ifall det verkligen var så. Jag kommer nog gå på att vända dem ut och in har jag en plan. Och hålla mina tummar att det ska gå. Att någon väck ska bli hyggligt slät. Nu ska vi se. Hur går det för dig, Sofia? Jo, men det går riktigt bra. Det känns, ja. Du har sprayat dem nu. Ja, jag tänkte spraya på lite igen så jag kanske vinner lite tid här. Varför stryker du dem från baksidan? Det måste vara någon... Nej, men ibland så har ju det hänt att jag har varit lite geggigt här och då är det ju vitt så då har det blivit en liten flex. Jag vågar mig inte på det så jag vänder ut och in. Vi ser hur det går för Kevin. Han tutar och kör han också, tror jag. Ja, men det också går riktigt bra det här tycker jag det ser ut som. Ja, relativt bra faktiskt. Jag har inte kollat så mycket på Sofias, men hoppas att hon inte är så haj på det här ändå. Juryns ansiktsuttryck är ju väldigt svår att läsa av. Men när de går från mina plagg så ser de väl lite nöjda ut kanske. Det är 7 minuter kvar. Lite till här tycker jag. Jag har faktiskt ingen aning om hur jag skulle ha gjort för att undvika väcket på ena sidan. Men någon liten rand här och där borde inte göra så mycket. Ah, det får duga. Då säger jag detsamma, Kevin. Då får du duga. Härligt. Då går vi på sista då. Jag hänger upp. Sen kanske det inte är helt klart. Men Kevin är klar och jag får vara klar. Nu kommer den svåra utmaningen då för dem. Klänningen verkar väldigt svår eftersom den ser ut att den ska vara rinkig. Det är nästan som man inte vill plocka ner den där klänningen. För den är så väckig. Det är bara väck. Jag tittade på tvättrådslappen i den här klänningen för synens skull, men jag hade faktiskt ingen aning om vilken temperatur eller dylikt det skulle vara. Det här. Jag lägger en kökshandduk och sprayar på lite igen.
Jag vet inte riktigt vad jag gör, utan jag gör bara något. Jag kanske kan titta lite vad Kevin gör, jag vet inte. När jag ska börja stryka klänningen så sprutar jag på lite vatten. Sen tog jag den där handduken som jag såg att Sofia tog. Det är nu kvar 3 minuter. Jag ger allt. Det gäller bara att jag tror på mig själv oavsett vad det är för tävling. Tiden. Jag måste bli klar. Jag ska vinna. Jag ska till Japan. Jag vet inte hur det ska se ut egentligen, så att jag går på spontanitet här. Nu gäller bara att gå på magkänslan. Skulle jag ha på mig den här så här? Jag tittar på klänningen. Skulle jag ha den här klänningen på mig? Ja, det skulle jag. Bra är det inte. Men jag skulle kunna ha på mig den. Då säger jag klar. Jag är klar. Jag är klar. Klart. Jag har precis avslutat strykningen så känner mig faktiskt väldigt nöjd. Sådär, klar. Klar. Ja, då går vi in och tittar lite. De kan titta hur mycket de vill. Det är liksom, det är klart. Mm. Det är möjligtvis den här klänningen som är ett litet orosmoment, för den är inte slät. Ja. När jag jämför mina plagg med Sofias så ser det faktiskt hyfsat jämnt ut. Så, tackar så hjärtligt. Tack, tack. Sannolikheten att jag vinner den är stor. Självklart så tror jag på mig själv. Det här ska jag bara ta hem. Då så är det dags för den högtidliga prisutdelningen. Ja. Ja. Strykresultatet för klänningarna är likadana. Och byxorna är också lika fina. Men det avgörande, det är skjortorna. Titta Sofia på din skjorta och Kevin, titta på din skjorta. Resultatet på skjortorna är varierande. Enligt mig är den väldigt felfri. Ja, jag är rånöjd med skjortan. Helt slät. Perfekt. Den som blir Örebros städmästare är... Jag kan inte göra mer än vad jag har gjort. Jag hoppas verkligen att det ska ta mig till en vinst. Jag känner den, det doftar. Finalplats. Sofia! Ja! Örebro! Åh, vad skönt! Så jävla glad. Och här ska du få det allra viktigaste, vinjetten till finalen. Så fin. Jag kan bara beskriva med ett ord. Total. 2 ord lycka. Det är så jävla väl. Självklart så blir jag väldigt besviken att jag inte vann. Men jag kan ge det till Sofia. Hon var grymt duktig. Hon kommer nog göra kaos av Stockholm. Och lycka till med båda två i framtiden. Bra. Ha det bra. Hejdå. Tack och hejdå. Hejdå. Tack. Hejdå, hejdå. I nästa vecka är vi i Malmö. Då tycker jag ni ska inta era platser. 4 nya deltagare. Jag har tränat 3-4 gånger i veckan. Jag har joggat varenda kväll. I 4 nya utmaningar. Jesus! Det är så skitigt här, vadå? Och bara en kan fortsätta till finalen i Stockholm.